Om ni har hört ett hjältskrik nyligen är det förmodligen Morgan Johansson som fått ytterligare ett vredesutbrott. Ja, nu är han rosenrasande på justitieministern för att han öppnar upp för att kunna göra människor statslösa. Strömmer gör sig till en total SD-marionett, skriver Morgan på Twitter. Morgan Johansson som sovit på sin post under 8 år och tillät gängen ta över våra svenska gator fortsätter sitt ivriga twittrande trots alla sina misslyckanden. Ja, självinsikten är enorm. Men varför är då Morgan Johansson arg? Varför rasar han över att man vill kunna ta bort medborgarskapet för kriminella invandrare? Jo, det har såklart med Socialdemokraterna att göra. Deras väljargrupper består till stor del av just människor som inte anpassat sig till Sverige, som kommit hit och lever på bidrag och som helt enkelt inte sköter sig. Tittar vi exempelvis på Skäggetorp som fick uppleva mångkulturen i dess sanna form när korankravallerna bröt ut, då ser vi att över 50% av de boende i valdistrikt Skäggetorp 1 röstar på Socialdemokraterna. Så man skulle kunna tänka att det fungerar så här. När du och jag ser människor som kastar sten mot polisen och tycker det vore högst rimligt att de lämnar vårt land, så ser Morgan Johansson istället en kärnväljare som behöver få stanna i landet för att säkerställa Socialdemokraternas makt. För varför skulle annars Morgan Johansson gå i taket över att människor som inte har i Sverige att göra, som hatar vårt land, ska tvingas lämna? Det verkar uppenbart att det enda som Morgan Johansson och Socialdemokraterna bryr sig om är Socialdemokraterna. För har ni någonsin sett honom bli så upprörd kring att svenskar förnedringsrånas för att de är just svenskar eller att unga tjejer inte vågar gå ut på kvällarna? Inte jag heller. Men att se till att få bort människor från vårt land som inte vill oss väl, det är tydligen komplett galet. Pinsamt parti detta. Men skrik gärna lite till Morgan Johansson. Det är nog ganska få som fortfarande bryr sig om vad du tycker.